Tjena och välkomna till Liljas LG. Idag ska vi köra Farming Simulator 2017 på den här världen. Hoppas ni mår bra. Det är ju jag tänkte säga sommarlov, men det är ju sportlov. Ja, det är ju riktigt nice faktiskt. Då kan man bara sitta hemma och göra som jag, gör en video. Riktigt nice. Är ljudet bra? Jag hoppas det. Allting ska ju vara så bra som möjligt. Oj, shit. Vi kanske... Ja, vi kan ha på andra sidan. Det var mikrofonen. Hör ni mig bra? Ja. Jag ser ju hur bra ljudvågorna är. Jag menar ljudet är. Ja, det hörde ni va? Jag skrek lite där. Men den här ska vi sätta på High Worker. Just det! Det var ju en sak jag skulle göra. Jag skulle ju installera... vad heter det? GPS-mod. Det är ju för himla roligt. 43 000. Mycket. Ja, just det. Jag köpte lite uppdrag. Ja, jag har gjort. Vi ska dra och köra lite smått. Små uppdrag. För vi... Jag vill ha lite nyare traktor. Den här tycker jag är lite... kanske nytt gärde då. Men vi ska se här vart vi ska. Vi ska till... Vi kan dra och göra fyra. Vad ska vi ta? Vi kan... Ja, vi åker ner till fyran. Den är så... Tått så länge. Oj, jag har åkat allt. Nu ska vi se här. Vart vi ska åka. Jag pausar så kommer jag tillbaka när vi är på Gärde 4. Så, då var vi framme nästan. Tog lite lång tid att åka hit. Så, ska vi göra ett uppdrag. Ja, det här ska vi alltså göra någonting med. Jaha, förblajsaren. Jo, det här är roligt. Det som är nytt med den här uppdateringen är att traktorerna får så här smala däck. När man ska... Jag installerar GPS-mod så kommer det betydligt lite roligare. Men jag installerade GPS-mod. Man glömmer bort hur man gör.
vet inte hur man gör. Och jag tror det är jättemånga här i Sverige som vill veta hur man sätter in i GPS. Det är många som söker på det på engelska. Men då kommer det upp engelska, det gjorde typ jag. Men om jag gör en video och säger hur man sätter på GPS, så kan jag göra det. För det står typ left CRL eller right, jag vet inte. Och så trycker på 0, då kommer det upp den här lilla rutan. Men får på den här själva där man kan ändra på allting, så står det right CRL eller någonting av dem. Alltså höger eller vänster. Och så står det namnet. Och det vet man ju inte. Men man ska trycka på den, eller någon av CRL-erna och den. Ja, så den är precis vid nolla. I alla fall på mitt tänk. Så, ja, nu ger jag ju en lektion. Och sen får ni hålla på att ställa in hur mycket ni vill. Men jag kan göra en video om det någon dag då jag verkligen förklarar hur allt går till. För det kan vara lite krångligt. Jag kan inte riktigt allting, men kan det som behövs. Så då var det klart. Nu kan vi inte göra några mer missions. Men vi tar trappan och drar hem. Eller ska vi göra? Just det, vi ska köpa en liten sak. En truck. En av de här. Jag tror det får bli en sån här. För den kan köra allting. 4000 liter. Vi måste kolla en sak. För vi har en tipper. Ja, det går en 8000. Men om man skulle ha den där lastbilen och köra med den efter. Ska vi köpa Mercedesen eller den här? För jag har testat den här. Men jag tror vi köper den här. Om vi köper den. Så kör vi hem. Tack. Det är den här jag kört mest i. Ja, det är den som är BB. Den andra gör ju allt jobb. Men nu ska väl den här få jobba lite. Så kan vi köra med bara en lastbil istället. Och sen gör ju den lastbilen lite nytta. Så BB, så det blir jättebra. Det blir mycket bättre än ja, så här ser den ut. Ta bort växellådan. Så här ser den då ut. Thank you.
Varför stannar du i sexan? Det ska du inte göra. Ja, det blir ju platsen överhettad. Nu ska jag inte vara. Kom igen! Den här kommer vi ha mycket nytta av. Drar du? Jag ska titta det här. Nu ska vi se här. Ja, just det. Vi vet det. Får bli det. Kommentera i kommentarerna om ni tyckte att den här skulle ha varit en mus. Och då är det bra.
inte ens fram. Okej. Okay. Quick go. Quick go. Nu kör vi hem där dreten. Oj, dreten här. Titta vad fint. Jag hoppade till femma. Ja, det var allt för den här gången. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!